Jan Andersson, tagit ut en första trupp här till landskampen mot Nederländerna. Hur ser du på din första match här först? Häftig utmaning att möta Holland. Första matchen i ett kval som ska pågå en period. Så att det ska bli roligt. Framförallt så ser jag väl att min viktigaste del nu i nästa fas är ju liksom att gå in och förbereda oss på allra bästa sätt för matchen som kommer här, och det är väl det vi ska börja med spelarna från och med måndag. Du har tagit ut 3 allsvenska spelare i truppen. Hur många var aktuella? Som jag sagt, att vi hade väl cirka 70-tal spelare, och det var ett antal allsvenska spelare med som var aktuella i det resonemanget. Vissa av de här spelarna, som jag sagt, är spelare som kanske inte har riktigt framme nu, men som vi tror kommer utvecklas och ta de här stegen kommande perioden och kunna vara med och fighta som en plats i truppen då. Men det var ett antal allsvenska spelare till. Är Patrik Karlgren från AIK ett första målvaktsalternativ redan nu? Så som vi har sagt nu, så kommer vi prata med spelarna, vi kommer jobba på träning och sen så får vi se hur vi får mer. Men alla spelare som är med är ju aktuella att spela, annars skulle de ju inte varit med såklart. Det känner jag ju, sen får vi se hur vi hanterar. Oskar Lidvik har haft lite en formsvacka här på slutet, hur ser du på den? Alltså jag vill inte egentligen gå in och prata så på det sättet, för jag tycker det som jag sa innan, att många spelare har varit utanför sina lag innan, de har varit skadade och vissa ligor har inte börjat. Det är olika förutsättningar. Jag tycker Oskar i grunden är en bra spelare. Jag tycker han har gjort någon bra match efter han kom tillbaka, efter han varit petad också. Så att, och Oskar är med på sina meriter att han är bra. Kristoffer Totti Nyman, har du ju själv sagt att du ville sätta i EM-truppen bland annat. Är du nöjd över att han har gått så bra här på slutet också i Norrköping? Jag tror inte jag har sagt att jag vill ha med honom, men jag tror att han skulle vara aktuell som en av dem som man pratade om. Det är jag ganska säker på att han var också, att han var med i resonemanget. Totti tycker jag har tagit de stegen under förra året och det här året som gör att, och därför har jag tagit med honom. Jag tycker att han ska vara 1-4. Kan det vara bra för dig som ny förbundskapten här nu att Zlatan inte är med, så att de andra får ta större ansvar? Alltså, Zlatan är ju inte med, det är det enda vi vet, och det har vi vetat ett tag, och därför har jag byggt och liksom truppen på hur vi ska spela utifrån att Zlatan inte är med. Sen om det är bra eller dåligt, det får vi framtiden utvisa, vi kommer aldrig få något svar heller, så att säga, jämförelsen. Så att jag kommer jobba med de spelarna som är här och nu.